Man kan lyssna på nyheterna och höra att det finns forskning som visar på att klimakteriet kan sätta slut på ADHD. Att kvinnor söker mer och mer nu, kommer klimakteriet och upplever att de blir lite ofokuserade och har svårt att tänka klart och släppa, och att de har fått ADHD i klimakteriet. Har ni varit med om det? Känner ni igen det här, ni kvinnor som är i klimakteriet? Tydligen ökar det här. För mig var det nytt, men allt sånt där man hör, det är ändå som kvinna man reflekterar över. Vad händer egentligen i klimakteriet för en del? Inte för alla såklart. En del bara går iväg och tycker att det där var väl ingenting. Och för en del i klimakteriet ett helvete periodvis.